Min kära, medan tiden är inne och vakna ur din sömn. Om du håller av mig ska jag öppna och släppa in dig i min dröm. För tiden är en flod som flödar ut till ingenstans. Jag vill leva utan lögner. Någon gång ger sanningen en chans. Just låten Den ständiga resan. Det är ju ren och skär ångest. Som jag aldrig trodde jag skulle kunna skriva om. De riktigt mörka sidorna inuti. Men den är skriven på ett plan från var det nu var någonstans. Men vi skulle till New York i alla fall. Så den är skriven på planet. Och då visade jag upp den för en av mina bästa vänner. Och han sa att det här kan du inte ge ut. Det här kan du inte sjunga om. För då kommer folk tro att du ska ta livet av dig. Och det blev lite skraj. Jag tänkte, oj vad hemskt. Tolkar man det så liksom. Men nu när jag ser tillbaka och när jag läser den texten idag eller sjunger den låten och lyssnar på musiken så känner jag mer att det är som får jag mer en bitterljuv känsla. Jag tycker det känns rätt skönt att jag vet att det är en tid som är förbi. Så någonstans är det rätt skönt också på något vis att det blev av, att den kom till. Sen en sån låt som Så länge det lyser mitt emot. Den är skriven en kall höstkväll här i Stockholm. När vi hade varit ute och rest och väldigt mycket. Och man kom hem och det var så ensamt för att man hade inte varit hemma på kanske ett par månader. Man kommer hem till en tom lägenhet man känner ju direkt när det inte har varit en människa på jättelänge i en lägenhet så är det väldigt dystert. Det var väldigt jobbigt, kommer jag ihåg. Jag kände en sån kyla. Och då kommer jag ihåg att det var så skönt att sitta och titta ut. För man såg så länge det lyste mitt emot hos grannen så var det ändå att då var man ändå inte... Man var inte helt ensam i alla fall, kändes det som. Så det var en liten tröst. Det är ju väldigt skönt att vara så pass gammal ändå. När man går igenom en sån grej. Eller en internationell karriär. Det var en oerhörd skillnad tror jag om man hade varit 19 år. Eller, nu var vi ju 30-31 när det hände för oss. Men sen är det precis som man lär sig att leva det här livet. Det är ett väldigt märkligt liv för man är nästan alltid, och framförallt på resorna har det är alltid folk runt omkring det var man än är. Så man får väldigt, väldigt sällan vara i lugn och ro och vara för sig själv. Och då måste man få tvinga sig till det ibland. Och få samla kraft. Och då har jag haft mycket den här egna plattan. Suttit och skrivit. Och jobbat med den som har varit någon slags vila då. Jag har ju en oerhörd erfarenhet och rutin. Och det är väldigt många gånger som man har stått och sjungit. Och vi har stått, jag vet inte hur många människor och konstiga möten med folk man ska hälsa på och träffa och som man aldrig har sett. Och där är vi väldigt bra på hejsan, vad kul att träffa. Så ja, men man lär ju sig hålla färgen också. Det är ju ett sätt att överleva för att skydda sig själv. Du lär ju dig att spela jävligt bra teater i de stunderna. Och men det är jag glad för att jag kan. Jag är rätt bra på att spela teater. Men å andra sidan så har du ju, även om man betalat högt pris som jag tycker jag har gjort med mitt privatliv många gånger då, så måste jag säga att jag har ju fått otroligt mycket då kraft genom den framgången också. Och självförtroende
både som människa och som artist. Framförallt som artist har jag ju lärt mig något otroligt mycket genom att turnera världen runt. Man kan ju försöka leva efter sanningen så gott man kan. Men det är väldigt svårt. Det finns ju människor som ljuger ett helt liv. De ljuger liksom om hela sin identitet. Och jag känner mig, om jag ser tillbaka på mitt liv, om man ser 10 år bakåt i tiden ungefär, så tycker jag ljuger mindre nu i alla fall än vad jag gjorde då. Och det är skönt. Det känns skönt att våga. Det är ju svårt. Alltså man blir ju mycket skörare. Ju mer sanning du pratar, ju mer stryk får du, tycker jag. Förr i tiden när man var yngre så blev man så förtvivlad om det var någonting som gick emot en, eller om jag fick kritik. Eller då blev klart jag kan bli ledsen för kritik och så också idag, men man har lärt sig att handskas med det på ett annat sätt. Man har en annan distans till sig själv också. Man tar kanske inte sig själv lika stort allvar som man gjorde när man var yngre. Men jag känner att det finns så många andra värden i livet runt omkring en och andra människor. Man får inte bli så... Det är så lätt att bli så egofixerad i det här jobbet. Så att jag försöker väl då vidga mina perspektiv. Få lite, inte bara snöa in på sig själv och vad folk tycker om en och hur man ser ut. Om vi bara får tid för tystnad när vi ser och rör och lyssnar. Ge oss tid för tystnad när vår samhörighet lyssnar. Vi har valt ett liv att leva i som kostar mod och all vår energi. Men jag tror det finns en plats för oss, och för att komma dit måste tiden bära oss. Det känns som en ändlös dimma som långsamt börjar klarna vid horisonten. På gränsen in över nästa hav. En storm som aldrig tycks bli stilla. Men en storm som ger styrka och tro där borta. Så länge det lyser mitt emot. Genom det som en gång varit trasigt syns en strimma ljus. Som alltid sträcks till mig. Så länge jag talar sanning. Så länge vi får tid för tystnad. Så länge du förstår. Så länge vi vågar gå där isen är som tunnast. Men för att komma dit måste tiden bära oss. Så stilla, så långsamt. Det lilla, lilla ljuset tränger in genom ett krossat fönster. Alltid, alltid, alltid. Till sist. Jag tror att jag har ett jäkligt bra sunt förnuft. Och står med fötterna på jorden. Jag tror det är det som har räddat mig många, många gånger. Faktiskt. Åldrandet.
tror jag också en sån där grej som man kände var mer rädd för när man var yngre. Nu känner jag nästan tvärtom. Jag tycker det är otroligt skönt att vara 34 år och se fram emot att fylla 40. Så att jag tycker faktiskt det är bara skönt, för jag känner mig bara att man blir säkrare ju äldre man blir och man gör mer och mer vad man verkligen vill innerst inne och så där. Så jag tycker det är skönt att åldras faktiskt. Syskon är mycket viktigt, tycker jag. Eller har varit för mig. Framförallt Tina då, Tina är den som är närmast mig. Det är väldigt stor åldersskillnad mellan oss. Men allihopa nu, framförallt när jag har blivit äldre, för jag har alltid varit minstingen liksom, i vår familj. Så nu har vi träffats väldigt ofta den sista tiden och vi har haft fruktansvärt roligt. Och det betyder väldigt mycket. För de ser ju mig fortfarande för den som jag alltid har varit. De ser inte mig som någon artist, eller de ser mig som en helt vanlig människa, som vem som helst. Och det är oerhört befriande faktiskt. Sen finns det en bit som man måste skydda, eller som jag känner att jag måste skydda. Och det är mitt privatliv, mitt kärleksliv, För det är liksom en sida inuti mig som får mig att bli otroligt stark. Och det måste man vara jävligt rädd om. Och skydda den sidan, för annars blir det ingenting kvar, tror jag, av den. Då blir det som en vante som bara åker omkring liksom. Det måste ta vara på det. Därför så är jag inte alls speciellt förtjust i att svara på sådana frågor om en kärleksliv eller hur man lever, eller några jävla hemma hos-reportage som smörja som jag tycker är vidrigt. Men liksom och det måste folk respektera, för att det kräver jag. Det är liksom... Och det tycker jag att det gör faktiskt också många av mina fans, de gör det. Men det finns ju de som inte gör det, och det är ju press då bland annat, en viss sorts press som inte gör det. Och det spelar ingen roll hur länge de kommer hålla på. De kommer aldrig komma innanför det skalet. Aldrig. Allting jag skriver om är självupplevt, så det måste ju vara... måste upplevas som fan om det ska bli någonting, annars blir det ingenting. Det är bara det att det är alltid mycket lätt att skriva om det som är svårt, tyvärr. Jag önskar man kunde skriva mycket mer positiva texter, men det är väldigt svårt. Ska liksom bara värma upp. Ja, du ser ju håret. Det är bra. Så flamsig ska du ha det. Skaka ännu mer. Du hörs inte på bandet. Gud, armarna som vi gjorde. Okej. Ja, vi Det är så lustigt att gå i det här med högklädesskor. Se glad och trevlig ut. Så där var det. Skönt. En gång till. Nej, men med den här dansen. Ja, fin som fan alltså. Varför ligger du där mitt ute i skogen? Vad gör du där i skogen då? Jag bor här. Jag älskar livet otroligt mycket. Jag tycker väldigt, väldigt mycket om det. Även fast livet då kan vara ett sånt jävla helvete ibland, som jag har upplevt ibland, faktiskt. Och sen så kan det då nästa stund vara en sån fantastisk lycka och en sån glädje. Så jag vet inte, jag är väldigt fascinerad av det här med kontrasterna. Hur det kan pendla och... Mitt liv har varit väldigt mycket berg-och-dalbana. Och nu är det först nu som det börjat att lugna ner sig lite och jämna sig ut lite. Men jag vet inte om det har att göra med också att jag kommer från en väldigt öppen familj. Vi har alltid varit väldigt mycket sång och musik och mycket glädje.
Och så, jag har haft en syster också som dog i en bilolycka. Och det var ju en fruktansvärd sorg att gå igenom. Hon vände ju upp och ner på hela vår familj. Så jag menar, vi har ju gått igenom väldigt mycket. Och då. Så att det... Men någonstans ändå så, jag vet inte, jag tycker det är... Det är jävligt kul att leva, i alla fall nu när man mår bra. Då är det skitbra att leva.